fan, nu gör du en skitbra cover till Wii. Gärna ice cream. Säg det här. Kör vi. Olivia, tack för halsbandet. Det var jättesnällt. Och så ska du vara snäll mot Mio. Och mamma också förstås. Alltid snäll mot mamma. Det är bara din farsa som säger åt mig vad jag ska säga. Gärna ice cream. Tack, Lenny.